Vad är korrekt? En positiv täljare och en negativ nämnare ger en negativ kvot. Ja, det svaret är faktiskt det korrekta. Så det korrekta alternativet är A här. Har jag en kvot och det är den siffra som är i täljaren, alltså den siffran som står här uppe. Det här är täljaren. Så, och det här är nämnaren. Och resultatet blir en kvot. Sådär. Har jag en positiv täljare och en negativ nämnare, ja då blir kvoten negativ. Vi kan titta på de andra också. En negativ täljare och en positiv nämnare ger en positiv kvot. Nej, jag får en positiv kvot om antingen täljaren och nämnaren är positiva, båda två. Eller om täljaren och nämnaren båda är negativa så får jag också en positiv kvot. Men om antingen täljaren eller nämnaren är negativ och den andra är positiv så får jag alltid en negativ kvot. Så den går alltså bort. Produkten av ett negativt tal och ett positivt tal är positivt. Nej, samma sak har jag här. Har jag en produkt så räknar jag multiplikation. Så då har jag en faktor. Faktor multiplicerat med en faktor. Lika med en produkt. Produkt. Sådär. Och är någon av faktorerna negativa och den andra är positiv, ja då blir produkten negativ. Om båda faktorerna är positiva eller båda faktorerna är negativa så blir produkten positiv. Så är båda antingen negativa eller positiva så blir det positivt. Är det en positiv, en negativ så blir produkten negativ. Så därför går den bort. Produkten av två negativa tal är negativ. Nej, det har jag ju sagt att så är det ju inte. Så det enda alternativet som är det korrekta, det är A-alternativet.